Jag väntar på bussen! Åh nej, inte han igen. Nej, fan heller. Nu. Jävlar. Är bussen här eller? Nej, det är det fan inte. Okej. Vilken jävla idiot. Va? Kallar du mig idiot? Nej. Det är den där idioten där borta. Fy fan, jag är en Han trodde på verkligen att bussen inte gick där. Jag tror att... Ja. konstiga folk nu för tiden. Men är det här Såg bussen? du? Ja, vänta, jag kastade den här, vänta. Måste nog sätta upp den innan någon jävel blir sur. Nej, alltså... Jag älskar bussar! Men jag skulle bara ljuga, jag skulle bara ljuga för den där, aj!